Välkomna ska ni vara till vinterns absolut sista utomhuslopp. Vi har ett spännande tävling framför oss och några av Sveriges starkaste karaktärer kommer att deltaga. På banan finner vi Lena Lat, bredvid henne Måns Månriktad på bana 3, Berit Bekväm och bredvid henne Ulla Uthållig och sist men inte minst Kjell Känslosam. Oj vad han ser glad ut. Ja, vi har en erfarenhet av att han är riktigt känslolöpare. Och Måns Månriktad, han ser Månriktad ut som vanligt. Vad fan, han är kikaren, man tror. Det är ett fult knep. Hur ska det här sluta? Vem vet? Men... där är de iväg! Men vad händer? De faller. Ulla Uthållig, Berit Bekväm är nere och Måns knep tycks ha fungerat. Han leder nu. Måns Månriktad ligger först på första rakan. Men Uthållig och Bekväm, de försöker komma upp. Hon löser knuten. Och där är hon uppe. Nu har hon mycket att ta igen. De ligger långt före, 10, 20, 30 meter kanske. Men vad gör Bekväm? Ja, hon tar den bekväma vägen helt enkelt, över gräset. Vilket knep! Här ser jag fältet. Måns Månriktad är först. Vilken stil, vilken fin teknik han har. Hur går det längst bak i klungan? Jo, Ulla Uthållig, hon knappar in på Lena Lat. Hon ser sig ängsligt om, hon är rädd. Och där blir hon faktiskt ompasserad. Ulla Uthållig, vilken fart, vilken fläkt, hon trycks vid kurvan. Men Lena Lat, vad gör hon? Hon stannar. Hon är helt slut. Det här är färdigt för henne. Men vad händer här? Blir du kväm ut och dricker kaffe mitt på blanka dagen? Som vore mysigt kännas från på gärdet. Nu har jag sett allt. Och Kista Ulla mitt på blanka dagen. Ja, Lena Lat, det ser inte bra ut. Måns Månriktad fortfarande i täten. Vad gör han? Typ en banan. Kan inte äta banan nu. Nej, han kastar skalet. En klassiker. Vilket rackartyg. Fult. Kjell Känsla, man faller som han borde furor. Han klarar inte av det här. Hans hjärta. Han ser ledsen ut, Karn. Han är ledsen. Han är besviken. Ska han ta sig upp från det här? Han hittar frukten. Kan frukten bli hans räddning till glädje? Där är glädjen tillbaks. Och han är uppe. Berit Bekväm, vad gör hon? Ja, hon har genat över. Fult knep kan man tycka, men det tycks funka för henne. Ingen har reagerat. Måns Månriktad tycks ha stannat upp igen och knutit snöre. Återigen en klassiker. Ska någon falla för denna fälla som sist? Det tycks vi inte gå på. Men Berit Bekväm, rätt i backen och kaffet ut. Men Kjell Känslosam är framme fort och hjälper henne. Hon vill ligga kvar, hon är ju så bekväm. Måns Månriktad och Ulla Uthållig, vem ska vinna? Det är ett kamp. Det är kamp om millisekunder. Och en fuling kommer där också. Måns Månriktad, han tycks vinna det här. Han går över först, han vinner, han är glad, han är rycklig, han har tränat. Vilket sätt han gör det på. Det här är inte kul att se egentligen. Han blir inte populär efter det här. Tråkigt att se, förstör sporten. Men vi får tacka för oss ikväll. Ni har varit fantastiska. God kväll.